det som ni ser här är ingen magi. Det här är ren fysik. Och det är statisk elektricitet. Så, det som händer här är att innan jag började snurra på dem så hade jag gnuggat båda två ballongerna mot mitt hår. Och då samlar ballongerna elektroner från mitt hår. Då blir det minusladdad. Och samma en annan ballong också får en massa elektroner från mitt hår. Då blir det minusladdad också. Så minusladdningar, de stöter på varandra. Och denna sidan är inte laddad. Så är denna sidan på den också inte laddad. Så vad den gör att den rör på sig och de samma laddningar stöter bort varandra. Och olika laddningar, de rör till sig till varandra, attraherar varandra. Så därför den rör sig, för att den vill, den gröna vill röra, stöta bort samma laddning och vända på sin sida för att andra laddningen eller motsatt laddning ska komma mot den vita, så att den ska dras mot. Så det är därför när jag rör den runt, så det kommer, det rör den här gröna ballongen också samtidigt, eftersom samma laddningar stöter bort varandra. Och den här försöker att vända på sig för att kunna plusladda det. Plusladdning finns på denna sidan flest, så därför plusladda det ska vara mot den här. Så det är det som händer, att den gröna rör sig. Och på samma sätt här, som ni ser, att den här ballongen är också laddad. Och den är minusladdad med mitt hår, av mitt hår. Den har massa elektroner på sig och den dras till tavlans positiva laddningar, så att säga. Så det är det som gör att den klistras mot tavlan. Det är det som är statisk elektricitet.